zombie apocalypse. Tutti. Frutti! Tutti Frutti rings. Nya Tutti Frutti rings från Fazer limited edition summer rings. Gelatinfria. Detta är smak av strawberry rhubarb, alltså yoghurt rabarber, pearl elderflower. Elderflower är sån fläder och päron. Peach, lime, körsbär, lime och mango, melon. Ja, mango, melon. Inte peach, inte körsbär. Persika. Ja, persika menar jag. Ja. Det är det jag sa. Ja. Hon bara korrigerar mig. Ursäkta, men jag ska skånska. Doften. Mm, very, very, very good, very nice, very good, very nice. Very fruity. Men de ser, alltså, de ser inte roligt. Jag får ta fram en av varje, så. Men vem ska se det på ditt ben? Ja, men du får ju filma på benet såklart. Ja, men det är ju inte ljus, det är ju helt en, alltså en fjärde. Men det var inte fjärde, vet du. Nej, okay. Jag letar efter en fjärde. Det var tre. Nej. Why are you correcting me when you don't know what you're talking about? Du visste inte ens vilken frukt det var ju. Så nu har du tagit på allihopa. Med dina pungfingar. Ja. Det är ju samma liksom, det är inte det. Men vad fan, det är ju en jävla mörgodis. Där är ju inte det jag ska ha ju. Men där är ingen av de fjärde. Nej, ja, men då skiter vi här. Så vi provar en sån här. Mm, det var... Jag ska prova denna. Nej, nu var jag prova. Det är organiserat. Men vad tycker jag? Detta är strawberry rhubarb. Den var god. Vad tycker du? Den här måste vara... Alltså, med riktigt frapp. Päron eller flower. Jag skojar bara med riktigt... Alltså, det här är sommargodis. Mm. Det smakar verkligen de här Tutti Frutti också. Mm. Mm. Så otroligt saftiga. Ja. Det är så att man liksom vattnas i munnen. Ja. Jättegoda. Jättefräscha. Very good, very nice. Kan man ha dem så här framför. Mm. Så. Det blir bra. Mm. Ja, de var riktigt fräscha. Ja, riktigt gott. Jag gillar alla de här ringarna också. Vad mer god då? Med den här summer edition. Klockan. Prova dem. Och utan gelatin betyder att veganer som kan äta dem. Fazer's Tutti Frutti summer rings. Testa dem. Boom.